27 juli och då är det Vertiseit som har stängt sina böcker för det andra kvartalet 2022. Och med mig här på länk för att kommentera på rapporten har jag Johan Lind, vd. Välkommen! Tack så mycket, roligt att vara med. Kul att ha dig här med oss igen. Om man öppnar rapporten på redan första sidan så ser man er ARR-tillväxt, era årligen återkommande intäkter. De landade ju på 125 miljoner kronor och ja, mer eller mindre en dubbling i jämförelse med föregående års andra kvartal. Berätta, vad är det som ligger bakom den här ökningen? Vi presterar egentligen starkt i alla delar av verksamheten. Det är bra efterfrågan på marknaden. Vi växer organiskt 20%. Men det är precis som du säger, merparten av det här är inte organiskt, utan det kommer ifrån det förvärvet som vi precis har genomfört och det förvärvet av MultiQ som då också finns med i ARR-siffrorna som vi har i rapporten. Mm. Organisk tillväxt är följd av ökad efterfrågan. Berätta, är det mer än vad ni noterat tidigare? Vi växer något snabbare organiskt sekventiellt. Vi ökar med 5,9% kvartal till kvartal organiskt. Och det är något högre takt än vad vi haft tidigare. Så att aktiviteter på marknaden är fortsatt väldigt bra. Efterfrågan är stark inom digital in-store-lösningar. Men samtidigt är det ju en turbulent tid och vi får ju hålla ögonen öppna och se hur efterfrågan utvecklas. Men än så länge så märker vi inget i siffrorna eller efterfrågan som tyder på en avmattning. Mm, och om man håller ögonen öppna på rapporten och fortsätter ner i resultaträkningen så ser man ju att de totala intäkterna har ökat 78,6 miljoner kronor mot fjolårets andra kvartal om 28 miljoner kronor. Kostnader har dock ökat och ni redovisar ju en förlust för perioden. Berätta, var det enligt plan? Ja, men det var det. Vi har faktiskt lagt till en justerad rad också där vi har tagit bort de kostnaderna som är relaterade till förvärvet som uppgår till omkring 9 miljoner i kvartalet. Och då har vi egentligen en tillfredsställande resultat för perioden. Det sagt så kan man säga att även om EBITDA-resultatet i kronor ligger i linje lite med tidigare så har vi en svagare procentuell lönsamhet nu. Och det beror ju på att vi har tagit in MultiQ och där behöver vi realisera synergierna framåt. Och det är ju just MultiQ som är i centrum av hela den här rapporten. Det är ju det här förvärvet som jag har gjort. Och det står ju nu klart. Bolaget avnoterades ju från börsen 10 juni. Nu ingår den i er koncern. Berätta, vad blir nästa steg i den här processen? Ja, men nu jobbar vi. Det är nu arbetet börjar på riktigt. Det andra har ju bara varit förberedelser. Men nu handlar det ju om att integrera verksamheten på ett begåvat sätt för att faktiskt få ut värde för kunderna som kan ta del av en större produktportfölj för att få ut värdet för koncernen som helhet med effektiva arbetssätt och processer. Och man kan säga att det vi har identifierat är att vi har MultiQs plattform, utvecklingsteam, partnernätverk. Det lyfter vi in i DICE. Där MultiQs plattform kommer självklart samexistera under ett par år bedömer vi. Men att det samtidigt då kommer att integreras med DICE EX Portal. Som är den produkten som vi bygger för framtiden där. Och sen har vi då direktkunderna. Med stödfunktioner som sälj, supply chain support och så vidare. Ekonomi, administration. Där det går in då under Grassfish. Och de delarna som vi fortsatt då har under strategisk översyn är MultiQ Transport ITS och MultiQ Display som egentligen är hårdvarusidan av affären. Och där kommer vi att genomföra större förändringar, kanske till och med avyttringar under hösten. Du lyfter ju fram de här synergierna i vd-ordet, men du skriver ju också att det finns vissa delar som du precis nämnde själv som inte riktigt passar in. Tänkte, skulle du kunna berätta mer detaljer om just de delarna? Ja, vi kan ta ett konkret exempel då som är när MultiQ Transport ITS-delen. Och det är egentligen
all teknik som du har i ett fordon inom kollektivtrafiken. Det kan vara en buss eller tåg. Det kan vi få lösningar på perrongerna. För där lösningen handlar ju både om hur man skapar en bättre upplevelse för resenärerna, men också hur man effektivt driver och opererar en flotta utav bussar exempelvis då. Och då har man mjukvara för det som är fleet management, men man har också massa teknik ombord på bussarna för att göra detta möjligt då, med att kunna kommunicera med chauffören, kameraövervakning, nätverk. Och den delen som vi egentligen vill behålla, det är det som är information till passagerarna, och det kallar man då för infotainment. Information om nästa avgång, anslutande linjer och så vidare. Och där vill vi behålla mjukvarudelen i erbjudandet. I Multicus ITS-verksamhet så är det ju också, där bör man ju faktiskt installera hårdvara och vara händer och fötter i varje buss, och också ha ett ganska stort åtagande kring på platsen service och vidare gällande de delarna. Och det ser vi, det skalar inte. Det är inte i linje med vår strategi att bli världens främsta aktör, plattformsbolag inom customer experience in store. Så att vi ser helt enkelt att den delen av verksamheten passar inte in i vår långsiktiga strategi, och det är därför vi hellre ser en avyttring av det i det konkreta fallet. Mm. Och kopplat till MultiQ så är ju Ann Hjälte ett namn som dyker upp i nyhetsflödet. Hon blev ju ny vd för bolaget innan avnoteringen. Men som jag förstår det så kommer hon från er verksamhet. Jag tänkte att du skulle kunna berätta lite mer där. Ja, men precis. Ann Hjälte är ganska ny in i koncernledningen och ganska ny in i Vertiseit. Hon har en bakgrund bland annat från London och jobbat som revisor hos Arthur Andersson. Hon har jobbat som CFO på Nielsen Group, som är en stort retail skobolag i Varberg. Hon har varit inom startup-världen, jobbat med Vingefors i Karlstad på 90-talet. Och nu senast var hon affärsutvecklingschef på mat.se. Hon har precis rätt profil för att göra det här jobbet, att integrera MultiQ bit för bit in i den totala, in i de övriga delarna då hos Grassfish och Dice, och också se över de delarna som inte passar in. Så att hon gör ett fantastiskt bra jobb med detta. Så MultiQ kommer inte bli en egen del i koncernen, utan den kommer gå in i Grassfish och Dice. Det är helt rätt. Mm. Ja, jag har ju bara en fråga kvar, och vi befinner oss i det andra halvåret just nu. Det är ju bara 2 kvartal kvar på det här räkenskapsåret. Berätta, vad har aktieägare att se fram emot det kommande kvartalet? Nej, men förhoppningsvis så fortsätter efterfrågan att vara stark. Vi fortsätter att leverera en bra organisk tillväxt, vilket vi har gjort med som sagt 20% i årstakt. Vi får förhoppningsvis också på plats de här strategiska förändringarna som vi vill göra med MultiQ-förvärvet. Och vi har realiserat de synergierna som vi ser är uppenbara inför nästa år. Då. Det blir intressant att kolla hur det reflekteras i era kommande resultat. Johan Lind, det var alla mina frågor. Men jag får önska både dig och Vertiseit fortsatt lycka till. Stort tack för detta.